Idag kommer domen mot grundaren och moderatorn för Facebookgruppen Stå upp för Sverige. Ja, mannen är misstänkt för brott mot lagen om elektroniska anslagstavlor. som det heter. Detta trots att det var andra medlemmar i den här gruppen som skrivit grovt rasistiska kommentarer. Mm, och frågan är Vilka konsekvenser det här då får i ett bredare perspektiv? Vi har med oss Engel Eklund, en it och ordförande för Institutet för juridik och internet. Välkommen, Engla. Alltså, Åklagaren menar ju att inläggen som kom från andra då än Moderatorn utgör hets mot folkgrupp. Men ändå så, är det ju, så åtalas moderator för brott mot lagen om elektroniska anslagstavlor. Varför är det så? Det här är ju ett alternativt sätt att tackla problematiken just med spridning av uppenbara fall av brottsliga inlägg på nätet. Och En problematik när man tittar på att man ska gå efter de som faktiskt skriver kommentarerna kan ju vara att det är anonyma konton, till exempel att man har använt ett annat namn eller att man på annat sätt har svårt att kanske spåra den här personen. Plus att är det är många olika kommentarer från olika personer som har skrivit dem, då skulle du ju behöva gå efter varje enskild person för hets mot folkgrupp. Och I det här fallet så kanske man snarare försöker tackla problematiken kring att i den här gruppen så försiggår mycket av den här typen av brottsliga kommentarer. Då är det lättare att kanske angripa och ta ett ansvar för just den som tillhandahåller plattformen där det här sprids. Mm. Men nu är det då moderatorn. Då. Varför inte Facebook som är i som är blickpunkten för detta? BBS-lagen har ju prövats extremt sällan och den har aldrig lett till ansvar. Mm. Så det går inte att utesluta, när man läser lagtexten, att även liksom, Facebook då skulle kunna ha ett ansvar enligt BBS. Men jag tror att då måste vi pröva den frågan, för den återstår att se. I det här fallet så tror jag att man tycker att det är lättare att gå efter de personer som faktiskt För det man tittar på är ju frågan så här, vem har faktiskt möjlighet att kunna ta bort inlägg? Mm i den här tråden. Jo, en moderator kan faktiskt gå in och begränsa förhandsmoderera och efterhandsmoderera. Och samtidigt så säger ju mannen själv då, hans invändning är mm. att han omöjligt kunde kontrollera mängden inlägg mm. i gruppen. Men är det då ett, är det ett argument? Det är klart att det är ett argument. Och den här, eftersom att när vi pratar om att ta bort saker så är ju det liksom en yttrandefrihetsbegränsning. Vi pratar ju ändå mm. om yttrandefriheten till skydd för de här kränkande kommentarerna och personerna som, som drabbas av de här kränkande kommentarerna. Och När du tillhandahåller en sån här grupp då framgår av lagen i den omfattningen som gruppen kräver, och liksom verksamheten eller det, arbete som, det informationsflöde som sker till exempel i det här antalet kommentarer och så där. Baserat på det så ska du kunna hålla uppsikt och moderera därefter. Så rättsligt så håller inte det här argumentet? Inte nödvändigtvis, men det här är en av de viktiga frågorna mm. som jag hoppas kommer besvaras av domen som meddelas mm. idag. För det här är det område som just är oklart. När är det ett upp uppenbart fall av brottslig kommentar och i vilken utsträckning har man den här modereringsskyldigheten som vanlig enskild person? Precis, för den här mannen då får det ju stora konsekvenser för alla som har instagram -konto, Facebook Facebookkonto och så vidare till exempel. Antar jag då, jag menar om det skrivs rasistiska eller brottsliga saker, mm. på, om jag lägger ut någonting till exempel på mitt kommentatorsfält, mm. eller hur? Ja, Det går absolut inte att utesluta att har du ett öppet konto där det finns en liksom, kommentarsfunktion, till exempel att du lägger en bild på Instagram och så ja. har du kommentarer under det. Det går absolut inte att utesluta, och vi kommer få ännu mer vägledning efter den här domen, att du har ett ansvar att även se över dina flöden där under kommentarsfältena på till exempel Instagram Facebook och så vidare. Så om någon då skulle skriva någonting som är brottslig karaktär, då kan man då åka dit? Alltså jag som har det i kontot i så fall? Då, alltså, ja, om det inte jag städar i kommentatorsfältet? Är... Så är det. Det är inte alla brott. Mm. Till exempel förtal omfattas inte som är ett vanligt brott man pratar om på sociala medier. Men det är uppenbara fall av vissa brott, till exempel hets mot folkgrupp eller olaga hot eller olaga integritetsintrång som riktar sig till det här, till, omfattas till exempel, hämndporr. Mm. Just det, och då är hets mot folkgrupp då som det här? Som det, här det här är hets mot, mot folkgrupp. Till, ja. Men det som du säger, man kan bli lite nervös där då, när man. Många har ju många olika plattformar. Hur tycker du att man ska tänka när man har kanske en, en, en grupp eller ett, ett, ett konto? Man ska ju inte låta det här skrämma en från att bidra till en öppen debatt på internet. Jag tycker att det är viktigt att komma ihåg det. Att det är viktigt. Vi har rätt att vara kritiska, vi har rätt att till och med vara arga, vi har rätt att vara frustrerade, vi har rätt att hata och tycka illa om. Men det finns en skillnad när hatet övergår till någonting som faktiskt är olagligt eller brottsligt. Till exempel att du utgör hets mot folkgrupp. Och det är där vi måste vara försiktiga. Värna yttrandefriheten samtidigt som vi skyddar personer från att bli utsatta för brott. Och det är det som är den här fina balansdagningen när man just jobbar med den här typen av frågor på internet. Och det är här jag tror att vi kommer få viktig vägledning från tingsrätten idag. Ja. Och vad tror du? Hur kommer det, vad kommer det bli för besked från tingsrätten idag? Det är otroligt. eftersom att den här lagen aldrig har liksom använts i skarpt läge egentligen man har prövat den men det har aldrig lett till ansvar så det är otroligt svårt att säga. Mm. Ja, det blir otroligt ja. spännande att följa. Tack så mycket Engle för att du kom hit och ut detta.